tjänar tricks, du kör, ja, det är som kopplat för mig. Är det lite som en naturlig övergång just lite från gymnastik? Eller? Det kan det vara, helt klart. De har ju lite fördel också, när de har lite viss rörelseförståelse. Ja. Men jag tror att alla kan ju lära sig det. Det gäller bara att träna till det på. Det är en svår sport, men det är otroligt. Vad tycker du om kulturfestivalen? Jättekul. Kul med så mycket folk och kul med så mycket utövare. Ja. Från olika nationer också. Det är helt... Man kan visa hela bredden. Helt klart. Och det finns så många olika stilar så att, ja, här ser vi lite detangrörelse. Vad kallar du den här rörelsen? Lite detang, man säger att det är lite, ja. Det är lite mycket volter och landningar på mage och sådana saker. Så. Det är enorm akrobatik. Mm. Och väldigt kontroll, självklart. Ja. Är det jobbigt? Ja, det är. Det känns ju sådär, jag förstod att det är jobbigt, men vad är det som blir just det jobbigt? Är det att, känns det som mjölksyran kommer snabbt? Eller är det annat? Ja, det är väl det här just balansen mellan, vad ska jag säga, det hårda och hoppen i sig och trixen. Sen då går jag till en mjuk övergång. Alltså det blir väldigt mycket intervallträning kan man säga. Ja, ja. Ja. Så det är mycket variation däremellan. Du måste ha långsamma och dynamiska muskler. Och det är krävande. Ja, helt klart. Och nu får vi lite yngre generationer som också visar upp sig. Det är det som är kul också. Alla klarar av det här. Ja. Alla kan köra. Och du kom igen med kedjorna. Ja. Eller en kedja. Ofta har de en liten pilspets på de här också längst ut. Som är meningen att man ska träffa... Motståndare. Det är det som är själva vapnet, ja, så att säga. Eller så snurrar man runt sin egen hals. Ja. Visar på kontroll genom att man inte stryper sig själv då kanske. Precis. Är det här någon form av nunchuku? Ja, det är en tresektionsstav. Okej. Okay. Som man kan ha då. Och det är fördelen är att den är rörlig. Men den är ju svår att kontrollera på det sättet också. När den är så rörlig. Fantastisk uppvisning. Helt otroligt. Det här har jag övat många, många år. Har du sneglat mot Kina? Jag har varit där en gång faktiskt. Ja. Det är flera i min klubb och flera i Sverige som far dit och tränar. Det är flera, ja, år. Ja. Jag var bara där 3 veckor, men det är helt det räckte till ett SM-guld. Ja, du. Vad ska vi få se nu? Nu är det Charlene Munk som ska köra en liten uppvisning i styrka och hur man självbehärskning. Hur man kan behärska smärta i sin kropp genom meditation och ha fokus helt enkelt. Och det här ska ni definitivt inte prova på hemma själva. Det här är, som man alltid brukar säga, proffs. Och de har tränat länge på de här sakerna. Så få inte för er att gå ut i trädgården och hitta några stavar. Här ser man också man kommer att attackera kroppens mjukdelar för att visa att till och med där är vi som starkast. Det här med spetsen mot halsen, ja, det har man sett. Det kallas det något speciellt? Jag vet inte. Det ska vi fråga någon annan. Ja, men det känns som att just mot det här, jag har hört det här uttrycket spets mot hals. Ja. Böjs staven. Och som om inte det räcker så får vi lite tryck bakifrån också. Otrolig vilken kontroll de visar här. Man måste ju nästan gå in i en annan läge, någon form av meditativt läge också. Mm. För att kontrollera. Imponerande. Charlene Munk, sa du. Ja. Det finns ju, ofta ska man säga, två stora typer av munkar.